I den här videon ska jag visa hur du byter alla lampor i strålkastarna på V70 och XC70 08-16 och även S80 08-16 som har samma strålkastare. Och titta till slutet av videon för att se hur du kan få din bil att se modernare ut med LED-lampor. På de här är det ju väldigt enkelt i och med att du bara lyfter på de här två spärrarna och på så sätt kan få ut hela strålkastaren. Och de flesta V70 08-16 har ju xenonstrålkastare som den här, och det ser man ju genom att den har den här linsen då här. Om man har halogen då är det ju två stycken likadana som det är på helljuset, den inre där alltså. Men du tar ut hela strålkastaren här och sen har du en spärr i toppen på det här kontaktstycket. Där kan det vara en fördel med att trycka in kontaktstycket något först och sen trycka ner spärren och samtidigt rucka lite grann så här. Så kommer den till slut. Man får samtidigt ha ett stadigt grepp om strålkastaren så att den inte hoppar omkring. Så där har du fått löst den och då kan vi ta den till bordet. Så där, och när man har hela lyktan lös här, då är det väldigt enkelt att arbeta med det här. Så att du lossar på spärren här ute i hörnet först. Och sedan har vi en låsning här uppe som du trycker ner då för att lyfta på. Samma här. Så där. Så vi kan ju börja med halvljuset. Det är väl vanligast att man byter den. Då har du en kontakt som är här under själva lampan här då. Så den drar du rakt ner. Och då har du en spärr där här uppe som du trycker in och sedan skjuter åt sidan. Så, och skjuter åt sidan så där. Och släpper den på låsningen över lampan. Så kan vi bara ta den rakt ut. Så monterar vi en sån här ny lampa från oss då. Och en stor fördel med den här är att den lyser i 6000 Kelvin. Vilket betyder att den har ett vitare ljus med lätt blåstick. Så att det känns betydligt modernare och mer som dagsljus då. Sticker in den försiktigt i hålet här. Se till att den sitter rakt. Och så över med spärren och tillbaka över låsningen här. Sådär. Och så kan vi titta på helljuslampan som sitter då innerst här. Och den har ju en ganska lång hållare på. Och den trycker du bara rakt ner på så här. Så släpper den från sitt fäste. Så drar den då rakt ut. Så kan du byta den. Och med fördel byta till vårat LED-konverteringskit. Nu sätter vi tillbaka originallampan och så försiktigt petar in den här igen. Så där, då ska vi byta parkeringsljuset och den sitter ju då här i mitten och då har du kablarna som går till lamphållaren utav den. Så du drar försiktigt i dem här då, så hoppar lampan ut. Så kan vi byta ut den då mot en ny. Det här är ju en T10 som sitter här och kallas själva lampsocken. Man bara skjuter in. Och för att få tillbaka den här då ska det vara lite trixigt i och med att den sitter så pass långt in. Så man kan ta med kablarna och guida in den så långt det går. Sen kan man ta själva spärren då som man använder för att låsa lyktan i bilen. Eller en vanlig mejsel. Och så petar man lite grann. Man guidar in den så kommer den in och fastnar där i sin hållare. Och ute på det andra hörnet här så har vi blinkers och på 08-13 så har vi även en positionslampa, positionsljus. Det är den som lyser ut i kanten här. Det är även den som, om den går sönder då är det bara den som varnar i instrumentet. Det gör ju inte då parkeringsljuset som sitter där. Och den sitter här uppe i hörnet och är samma princip. Den drar du rakt bakåt för att få ut en nösenhållare. Och här har vi satt en orange lampa i och med att positionsljuset ska vara orange åt sidorna. Vi har ju bytt ut den här lilla reflexen som sitter där, så egentligen sitter en helt vanlig glödlampa här då som är helvit. Men i och med att vi har bytt den så är det en orange lampa här då. Och den byter du på samma sätt. Du bara drar den rakt ut och sen stoppar man in den nya här då. Och samma här, guidar in den i hålet där den ska vara. Är det lite enklare att nå så den kan man peta in med fingret. Blinklampan har vi här. Den sitter på samma sätt. Den är bara att dra rakt bak. Sådär. Och sen har själva lampan en låsning. Så du trycker in den och vrider den åt sidan. Och sen kan du ta ut den då. Så när du har bytt den, tillbaka in med den. Tryck in den, vrid och lås. Så sitter den fast. Och sen tillbaka hålla den. Så bara köra in den tills det klickar då. Det är lite spår här så att den går liksom bara att sätta på ett sätt. Så. Och tillbaka med
skyddslocket då såklart. Sätt tillbaka luckan här igen. Se till att den hamnar i sina låsningar här nere. Så. Och sådär. Sådär, då kan vi sätta tillbaka den. Och då gör vi bara omvänd ordning. På med kontaktstycket. Tillbaka med spärrarna. Och ett tips när du ändå byter parkering då, eller positionsljus är att konvertera till LED. Och det är inte svårare än att istället för att byta till en ny glödlampa så byter du till en sån här liten LED-lampa då. Och de här ger ett vitare och modernare sken och dessutom då längre livslängd samt 2 års garanti på alla LEDs i vårt sortiment. Och det är inte heller några problem på bilprovningen med våran helljuskonvertering. Helljuset får man konvertera och göra det man vill med. Och våra LED-lampor de ger cirka 4000 lumen, vilket kan jämföras med en halogenlampa som ger cirka 1400. Så du får ett betydligt starkare och samt vitare ljus i och med att de här lyser i 6000 Kelvin, vilket är ett vitt ljus med lätt blå stick, så att det blir som dagsljus nästan. Så det är mina tips när du ska byta lampor på din Volvo. Och är du osäker på vilken lampa du behöver till din V70 eller XC70 08-16, klicka på länken i beskrivningen så kommer vi guida dig rätt. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.